Alltså det känns lite fånigt. Är det inte? Nej. Det här blir skit. Men du, hur gör vi med gåsen? Vad händer med den? Det blir en digital. En digital? Jaha. Ja, det är otroligt att vad den kan. Alltså det är fantastiskt. Hej Mats! Har du sett? Gissa. Kan du gissa? Nils Holgersson. Hur går det? Det blir en digital gås. Starta vindmaskinen. Varsågoda. Börja. Jag är en liten gåsaffär från Skåne. Och en skåning som ni vet. Han vad heter projektet? Besök gröna svinar. Så fler människor kommer att besöka svinar för att de ser Lars Göran sitta på en gås. Nej men titta, är det inte svinar? Vad vackert det är. Dit borde man åka. Kom med. Upp! Nej, det ska vi bryta. Är det ju första maj och då samlas vi här 9 och sen går vi till Svinarps torg 10 och där bjuder Ello på korv och läsk. Ja. Och sedan så blir det tal utav kommunalrådet Lars-Göran Bengtsson. Ja precis, och det är ju valår så att ja. Jo, vi förväntar oss ju något lite extra. Ja, visst, absolut, för fan, upp till kamp. Ta en kaka till oss, Göran. Ja. Och han äter alldeles för dåligt. Och jobbar ju för mycket. Jag har ett förslag till dig. Uh-huh. Jag tänkte jag också skulle tala på torgmötet. Ja, men det var väl en bra idé. Emil kanske kan ge de unga en röst i svina. De unga? Ja. Han föddes för fan medelålders, den här killen. Vi kanske kan träffas och snacka om det i alla fall. Nej, jag hinner inte. Jag har mycket att göra. Ja, vadå? Ska du riva ner folkhemmet eller? Ja, vi har viktiga politiska frågor vi ska ta hand om. Vi vuxna, vi måste jobba lite. Vi, ja. Så jag hoppar lek du. Vad fan är du dum i huvudet? Va? Ska du lägga din cykel där? Ja, det är min plats. Det kommer en allråd. Stå på skylten. Ja, det är cykeln. Det kan inte stå i cykelstället. Någon annan? Ja, det är min plats. Det är, ska inte du göra vad jag gör med den här platsen. Ja, det kanske. Nej, det är bra. Nej. Ja, tankar på detta. Alltså jag vet inte, det här gåsen, det ser liksom inte trovärdig ut. Va? Nej, alltså jag tror verkligen inte att det är någon som kommer att tro att det är du som flyger på den där gåsen. Inte? Nej. Nej, Jonna, du tar bort gåsen. Ta bort den och släng in lite skog och grönt och lite mer natur. Det ska ändå vara gröna svinar. Ja, så jag vet inte om det finns någon tid. Vi ska visa den på onsdag. Ja, men prata med han, regissören. Han kan ju fixa det. Okej. Okay. Det är någonting med att det liksom inte rör på vingarna. Det är, jag vet inte vad det är för någonting. Men det, du, har du pratat med tyskarna? Ja, just det ser bra ut. Ja, fixa ett möte för att jag måste ha någonting till första majtalet. Något bra, en nyhet. Ja. Visst, absolut. Ja, super. Nu sitter semesterlistan här i korridoren för de som vill skriva upp sig. Ja, det måste vara mer natur. Okej. Okay. Ja, visst. Bara det blir mer natur så. Okej, hej. De skulle ta stockbilder, sa de. Jaha. Vad håller de på med? Ja, det enda som folk egentligen bryr sig om. Vilka semesterdagar de ska få. Hur ska vi upp det här, eller? Nej, jag pratar med Gunvor redan i februari, så jag. Mötesdeltagare, Svinarps bo. Välkomna.
Jag tror på ett rättvist samhälle. Listan sitter uppe nu, då kan vi skriva upp det där. Gunvor, kan du lyssna på detta här? Jag tror på ett rättvist samhälle. Jag kan inte lägga mig i det där. Jag är tjänsteman, inte politiker. Gunvor, röstar du på mig? Som sagt, jag har en del dagar att ta ut. Alltså, vad är första majtalet från förra året? Du måste ta ut minst 20 av dina sparade dagar nu, så annars brinner de in. Brinner de in? Mats, jag måste ta ut 20 semesterdagar, annars brinner de inne. Ja. De brinner inne? Ja. Du, jag har pratat med tyskarna precis och vi har fått till ett möte imorgon. Vad bra! Ja. Skitbra! Jättebra! Ja. Ja. Bra jobbat! Perfekt. Ja. Hallå! Vad är detta för någonting? Vad är detta? Till Lars-Göran Bengtsson, om du inte drar dig tillbaka kommer någon att täppa igen truten på dig, din feta jävla ljudgrej. Passa dig, jag har koll på dig. Är detta ett hot? Ja, det. Är detta ett hot? Gunvor, är detta ett hot? Ja, allihopa, jag har kallat in till detta extramöte för att berätta att det föreligger ett hot mot kommunen. Mot vem? Mot mig. Det innebär alltså att det föreligger en hotbild. Och det är någonting jag tar mycket allvarligt på detta. Men jag vill inte att det ska påverka arbetet här i kommunhuset. Jag vill att ni ska hålla på med era sysslor som ni alltid har gjort. Tänk inte på mig. Det viktigaste är ju liksom att vi inte ger efter för den här personen på något sätt och visar att kan ni sluta upp med den här jävla termosen? Alltså en man hotad till livet har det ni tänker på det jävla kaffet. Det kan inte vara viktigt för mig, men det är jävligt viktigt för mig. Bara veta tanken att det finns en person där ute just nu. Gunvor. Ja, det här är kanske inte helt första gången. Va? Men är det här? Det är de senaste 6 månaderna. Vad finns det mer? Varför har du inte sagt någonting? Vi vill inte oroa dig. Gris, tryne, girig gris. Yes, I agree. I think the recycling and targets of such equipment would... Det här verkar vara liksom samma person som har skrivit, och det är samma handstil. It says here, the commission proposes... Snusgris, gödgris, svartgris, vad fan är det? Okay, Carla, I'll talk to you tomorrow. Bye-bye. Nej, man kanske skulle göra en anmälan. Ja, oh, det finns så mycket galningar där ute. Mm. Du? Det är kanske han. Grannen. Det är något jävligt fel med den mannen. Hängbuksosse. Tittar hon fortfarande? Mm. Alltså Johan, jag vill att du håller ett öga på honom. Alltså. Gunilla, jag tänkte i sommar, ska vi inte göra någonting? Det vore trevligt. Vi kanske kan åka till Kreta. Johan, det var ju så kul när vi var där. Det var ju 8 år sedan. Mm. Jo, men det är mina semesterdagar. Alltså, de brinner inne. Har du läst det här? Mm. Om det blir val idag så skulle det bli maktskifte i flera svenska kommuner. Det visar en undersökning som gjorts av Sydsvenskan tillsammans med Demoskop. Enligt mätningen så går den borgerliga... Kan inte gå över? Jävla makalös. Jag vill inte. Jo, för ett halvår sedan så lämnade jag in ett medborgarförslag till fullmäktige. Aha. Vad har hänt med det? Jaha. Det vet jag. Sösdala kärret. Det är fullt med känsliga nyckelbiotoper. Vi vill att kommunen gör det till naturreservat. Ja, vi ska titta på det. Vi har vi ska titta på det, ja, absolut.
himla sjukt. Och i Svina så kan moderaterna inte ha en bra. Ja, vi får väl se om någon av oss är kvar här efter valet. Hur då menar du? Jag har arbetat här över 20 år. Ja, men du är väldigt kopplad till Lars-Göran och hans arbete. Arbete? Ja, men om Lottie vinner valet kan hon byta ut hela kansliet om hon vill. Ja, är det någon som måste gå och se det Mats? Jag? God morgon. God morgon. Alltså, innan vi börjar, det som står i dagens tidning att det ska bli något maktskifte efter valet. De prognoserna har nästan alltid fel, va? De slår aldrig... Det är flera månader kvar dessutom. Så att det är... Det var allt jag ville ha sagt. Alltså det är någon jävla galning där ute som vill mörda mig, va? Men det är ingen som bryr sig om det. Jag har... Alltså är det inte konstigt... Att jag har det i rummet som har flest fönster. Jag känner mig som en levande måltavla här inne. Men alltså ärligt talat, jag tror inte att du behöver oroa dig så mycket. De flesta politiker utsätts för något hot någon gång. Så om du vill så kan vi alltid prata med någon. Matt, skulle du ta en kula för mig? Va? Om någon sköt mig skulle du kasta dig framför och ta kulan? Ja, jo visst. Nej, för jag såg en film om presidenten i USA. Och presidentens män skjuter någon på honom så kastar de sig framför. Jo, men de är ju livvakter. Ja? Ja. Ja, men det är viktigt för mig att veta om du är lojal. Ja. Visst. Mats, du är min enda vän. Nej. Jo, det är du. Ja, mina siffror är nere i botten. Det är någon galning där ute som tycker jag ser ut som en gris. Han vill mörda mig i mina semesterdagar. De brinner inne. Emil Olsson, SSU. Nej. Kommunstyrelsemöte. Jag säger att han får återkomma när han har kommit till mejlbrottet. Nej. Aldrig i livet. Jag tänker första mig tala med en bolsjevik. Alltså, vems idé var det med sådana medborgarförslag? Vadå menar du? Men folk kommer in med så många dumma förslag som vi inte hade något bättre att göra än att lyssna på dem. Ja, projektet Besök Gröna Svinarp pågår under 2 år och pengarna kommer till hälften från EUs mål 2-program för norra Skåne. Ja, och imorgon kommer projektet lanseras med en helt ny marknadsföringsfilm som kommer ha... Lottie och hennes kamrat kanske kan berätta för alla andra här inne vad det är som är så jävla roligt. Att det, jag vill bara säga att det är valresultat som gäller, inte prognoser. Ja. Jo, filmen kommer ha premiär på... Svinarps bibliotek klockan 13. Ja, och ja, det ryktas som popcorn och läsk för att få precis rätt biokänsla. Så att alla är välkomna dit. Jo, jag hörde att du har utsatts för hot. Ja, nej, det är inte så farligt. Nej. Du vet, en massa galningar. Tyvärr så blir det ju allt vanligare. Om du vill så kan du göra en anmälan. Ja, det vet man ju vad som händer om man gör en sån anmälan. Jo, men så finns det möjlighet att få skydd. För att Lars-Göran har ju en hel del offentliga framträdanden inbokade. Det är ju dels lanseringen av Gröna Svinarp och sen har vi också 1 maj. Så. Tyvärr. Brist på resurser. Jaha. Såklart. Men är det någon ni misstänker? Ja, eller misstänker vet jag. Men det verkar som att flera av breven är skickade av en och samma person. Det är dels samma handstil och sen så är det också ett ord som förekommer. Ett ord? Mm. Mats, det är ju... Det är gris. Gödgris. Okej, Mats, det är ju... Gristryne och ditt feta svin. Ja. Åt dig hållet. Det är liksom... Det är... Ja, det är vem som helst som skulle kunna kalla honom det. Mm. Vet ni vad? Jag känner till det här nu. Och så meddelar ni mig om det händer någonting mer. Ja, visst. Mm. Ja. Okej. Okay. Anna, Mats. Vad skulle du prata med henne för? Hon är ju polis. Hon är oppositionsråd, för fan. Jo, men Lars-Göran... Hon säger snackar om brist på resurser. Du, hon skulle inte lyfta ett finger än som jag hade namn och telefonnummer till den jävla galningen. Men... Var är Lars-Göran? Han är ute och äter lunch med någon. Alltså, jag har fortfarande inte fått någon ny version av den här kampanjfilmen av produktionsbolaget. Lars-Göran frågar mig om jag röstar på honom. Jaha. Vad har han med dig att göra?
Jag jobbar bara här. Men vadå, vem röstar du på då? Röstar inte du på Lars-Göran? Vi har faktiskt valhemlighet i det här landet. Du, sen när blev du så god vän med Lottie? Vad du gör inte så god vän med Lottie? Ja, men ni ser ju väldigt kamratliga ut. Ja. Måste jag säga. Att det är, vet jag, här blir det. Välkommen. God dag. Ja, god dag. Tack. Välkommen. Ja. Och, tack. Ursäkta, vi lite senare. Ja, det gör ingenting. Var ska du sitta? Ah! Japp. Schnitzel. Från, det kanske Österrike. Ja. Det kommer snart. Hon kan inte bära fyra. Kan nicht. Ja. Det är gott, ja. Ja. Ah, det kommer. Ja, BSN tillverkar bindningsmedel och vi tycker att Schweinarp hade varit en perfekt plats för nya fabriker. Ja, vad trevligt. Ja, vi är ju mycket, mycket intresserade av att få hit BSN. Det är ju, ja. Området som vi har tittat på som är intressant för oss är området norr om Sösendala. Sösendala, ja, precis. Det är nära till vatten och kommunikation. Ja. Precis det området som var planerat att bli naturskyddsområde, var inte det? Jaha. Nej, jag tänkte mest på lanseringen av Gröna Svinarp. Ja. Är det något problem? Nej, det är, jag behöver detta till första maj. Det är en massa arbetstillfällen. Så det är, nej, det är inget problem. Det är inget problem. Det är perfekt plats, ja, verkligen. Jag har fått den nya klippningen av kampanjfilmen. Vill du kolla? Okej, så jag röstade inte på Lars-Göran. Vem röstar du på då? Inte Lottie. Gunvar. Jag brukar alltid rösta på Lars-Göran. Men förra valet... Men jag tror att han förlåter dig. Alltså, du jobbar inte för honom, du jobbar för kommunen. Lars-Göran Bengtsson, har ni sett honom här? Nej. Nej, men ni kan hälsa honom att han är en feg som inte vågar möta mig. Herr Johansson, det är ett litet problem. Aha. Det här är ett mångårigt åtagande från vår sida. Vi måste tänka långsiktigt. Ja, förstås. Därför behöver jag veta att den här affären verkligen går igenom. Oavsett vem som vinner valet. Förstår du? Ja, jag förstår. Jag ska förankra det. Gott. Hej allesammans och välkomna ska ni vara till denna lanseringen av Besök Gröna Svinarp. Det är kommunens stora satsning på ekoturism. Och vi vet ju alla, det finns ju fantastisk natur här i Svinarp och vi tror verkligen att folk kommer att lockas hit ur detta. Vi kan inte visa den. Alltså, jag har tittat på den, vi kan verkligen inte visa den. Filmen vi ska titta på kommer ge lite smakprov på det man kan uppleva i kommunen. Och jag har hört, den finns till, för någon som är intresserad, den finns en till försäljning. Jag vet inte vad det kostar, men det är säkert bra pris. Jag ska nu ut och prata sen och rätta ut och vi ska låta. Mats, kan du sätta igång? Jag ska låta materialet tala för sig själv. Så att besök Gröna Svinarp, varsågod och titta. Jo, nej, du kan titta på det. Jag har ingen aning om att det fanns sån natur i Svinarp. Det finns ju inte heller. Va? Det är stockbilder från ett naturprogram. Stockbilder? Ja, men det är väl det är ingen som märker det. Vattenfallet ligger i Zimbabwe. Och savannen känns inte helt realistisk. Savann? Ja, giraffer. Så vackert det där. Det är en Svinarp. Detta är en bluff. Va? Jag kan berätta för er, Mats, att samtidigt som Lars-Göran Bengtsson vill lansera Svinarp som en grön kommun, så vill han låta ett stort kemiföretag etablera sig här. Om planerna går i verket så kommer Sösdala-kärret att ödeläggas.
Då finns det minsann inget grönt svinar på att besöka. Det är tydligen något fel på den här... Jag har haft ögonen på dig, Lars-Göran. Ditt beteende är svinaktigt. Mats, såg du? Såg du? Det var ju intressant detta. Vi ska ta bort de här girafferna. Mats, kan du fixa det på något sätt i datan? Ja. Och Jonna, kan du kanske svara på pressen här? Det är ju fel bild. Det ska då inte vara Zimbabwe. Det ska ju vara i trakten kring Borups. Det måste vara han som har skickat hoten. Ted, han gjorde en grismin. Mm. Nu har han min mailadress också. Mats, detta är Lars-Göran. Du, det är någon som har skickat en bild på en gris till mig. Det måste vara han, den här miljöidioten. Du får ring mig när du har detta. Tack. Lottie. Jävla mobils. Alltså jag tänkte att det kanske var bäst att ta det här lite informellt. Ja visst. Vad är det du vill prata om? Ja, det gäller det här tyska kemiföretaget. Ja. Ja, du har väl läst om det i pressen antar jag. Mm. Jo, det är så att om de skulle etablera sig här i Svinarp så skulle det ju kunna innebära... Och om vi plötsligt skulle kunna arbeta tillsammans inför det här. Hej, har ni mamma hemma? Mamma, det är till dig. Mm. Lars-Göran. Hej. Det är någon nu som har skickat en bild alltså på en död gris till mig. Och alltså det är han miljösnubben. Jag är nästan säker på att det är den jävla miljö... Hey. Mats, hej. Ja, alltså... Jag fattar. Jag kan... Jag ska inte störa. Jag kan komma... vi kan ta det på telefon eller någonting. Jo. Kan vi göra. Skulle inte han lilla in i mig då? Nej, han bestämde sig för att inte komma. Aha, kanske lika bra. Nej. Okej, kom igen nu, bara tar vi i! Upp till Kabel! Håll vänster, som vi brukar säga. Vi håller vänster. För internationalen åt alla lycka bär. Upp till Kabel! Kära mötesmedlemmar, vad roligt att så många har kunnat ställa upp. Socialdemokratin har styrt Svinarp länge, men kampglädjen, den har vi kvar. Rädda systerna kärvet, stoppa BSM! Rädda systerna kärvet, stoppa BSM! Lottie, det är han där som har hotat. Vi kan inte gripa någon utan anledning. Vi kan inte gripa någon utan anledning. Det finns fortfarande många orättvisor här i vårt samhälle. Och det är därför jag samlas. Kan du prata med dig nu? Jag var tvungen att prata med Lottie. Rädda sösta och kärlek, stoppa BSM. Vi får ta jobb och skola först och så tar vi miljön efter dig. Låt kärlek leva. Ja, håll trut en jävla miljöidiot. Och nu lämnar jag över ordet till Svinarp Starkeman. Tack så mycket. Lars-Göran. Ja. Där har du din gris. Du har svikit klasskampen. Mats, vad fan? Vad hände? Hur gick det? Det luktar banantårta tror jag. Är det någon här? Hallå? Oj! Aj, han hjälpte den tillbaka! Det var ju bara en tårta. Ja, tack. Nej, tack.
det är inget. Ja, nu räcker det. Okej, nu sluta. Sluta. Välkommen tillbaka. Tack. Nej, så att, tydligen så var han Emil. Han var medlem i någon terrorgrupp. En terrorgrupp? Mm-hmm. Och polisen tror att det kan ha internationella kopplingar. Vilken terrorgrupp? Va? Vilken terrorgrupp? PSF. PFF? Nej, Patissier sans frontières. Exakt. Alltså, tårtare utan gränser betyder det. Ligger bakom en rad attentat, det är sant. Mot kända personer som Bill Gates till exempel. Mm. Så att det är ju ett ganska celebert sällskap man tillhör nu med. Ja, fast det var ju inte riktad. Alltså det var ju riktad mot... Alltså det var ju inte du. Alltså vem skulle vilja tårta Mats? Det är ju lite ologiskt. Mm. Ja, nej, jag har lite att göra på kontoret så jag... Göran. Jag röstade inte på dig i förra valet. Nej. Jag röstade på KD. Jag vet inte vad som flög i mig. Vad är ju synd att tyskarna reser ut. Kanske inte så konstigt med tanke på den negativa publiciteten. Fan, Mads. Ha? Du tog den ut mig. Mats. Johansson. Gunvor röstar på KD. Va? Ja, hon är så någon gång bara. Hon sa det just. Ja. Inte klokt. Nej. Ja, hur går det med dina semesterdagar då? De får nog brinna inne. För att jag har ju ett val att vinna i höst. För, så att jag, och jag kan inte låta. Jag kan inte tvinga dig att jobba för Lottie. Nej, det vill vi inte. Hallå, hör ni allihopa? Gunvor har röstat på Kristdemokraterna. Ja, har vi ju. Va?